Välkomna till dagens utmaning. Vi tävlar då om att bygga den längsta ortskedjan genom att länka samman skyltar. Namnet på en ort, den slutbokstaven ska nästa ort börja på. Ja. Men vilka skyltar är godkända? Det ska vara orter, städer, stadsdelar eller byar. Det ska inte vara vägvisare med kilometeranvisning, utan det ska vara den faktiska skylten för orten. Mm. Alla som samlar minst 3 orter och skyltar får 1 poäng. Och du som bygger den längsta kedjan av skyltar får 2 poäng. Och skulle det vara så att 2 personer eller fler har lika många skyltar, då ger vi 2 poäng till den som har cyklat längst. Här kan man ju också få en stilpoäng. Precis, ifall man bakar in ett ortsnamn som är väldigt fult eller roligt på något vis. Ja, typ Ragvallsträsk. Eller Snorrslida. Fast det är en gård, va? Ja, ja, det kanske inte är en ort. Det ska vara en ort och det ska vara roligt. Ja, det är inte svårare än så. Nej. Ha kul! Hej då!